Men om vi ändå är i Karibien så trevliga övärld så tycker jag vi ska närma oss en dam. Ja, som kommer från övärlden. Hon har spelats väldigt mycket. Man känner igen låten. Jag tror inte så många känner igen henne. Mycket har vi hört henne på radio faktiskt. Vi har hört henne väldigt mycket. Och vi är så glada och så stolta att för första gången i svensk TV få presentera Heather Nova! I want you to come, walk this world with me.